Hej och välkomna till Antipodden. Mitt namn är Rasmus Dahlstedt och vid min sida har jag min bisittare, den alltid lika otuktade juridikstudenten Paul Pascalau. Hallå, hallå. Du har återigen befunnit dig i utvisningsbåset sen sist här, den här gången i 72 timmar. Vad hände? Ja, det stämmer. Facebook tog illa vid sig av politisk satir. Så de sa kort och gott, just som nummer 172 närmade sig 1000 like-strecket, att det här strider mot våra community guidelines. Vi tog bort det och det blev blockat i 3 dagar. Sen 4 dagar senare bad de om ursäkt och återställde uppdateringen. Mm. Så jag vet inte, det kanske håller på att förändras. Det går ju rykten om att allas vår mina dennet håller på att bli bankrutt, åtminstone när jag är här håller på att bli bankrutta. De där pengarna de fick in från Kenta-auktionen har ju förskingrats, jag menar förlåt, spenderats. Så ja, det kan ju vara lite på dekis själva gruppen. Det är inte mycket de håller på med nu för tiden. Jag vet ju personer som har fejkkonton inne i gruppen och håller ögonen på dem, så det är ganska dött. Ja. Vi är glada att du är här i alla fall. Ja, här i både i köttet och i anden. Ja. Apropå kött, ja. Veckans gäst har klara antipodiska kvaliteter, bara det att han kallar sig libertariansk marxist slår ju på något sätt en bro från pol till pol. Mm. Han är författare, köttleverantör, före detta elbolags-vd, arbets- och träningsnarkoman samt nu senast förläggare. Välkommen till programmet, Boris Benulic. Tack så mycket. Väldigt trevligt att vara här. Måste börja med att fråga, vad tar du i bänk? Alltså, nej, men jag tar så skamligt lite i bänk numera. Sen jag har tagit, jag brukar alltid smita under mig att jag har tagit mycket mer. Jag är glad numera om jag liksom passerar 100, om jag går upp på 105 alltså. Men jag har varit mycket, en gång i tiden var mycket större och starkare, men jag har slimmat ner mig. Du beskriver hur du som barn blev trollbunden av Jules Verne och att där att allt gick att beräkna och lösa och kontrollera och förbättra. Hur trivs du i en tilltagande relativism? Det är oerhört svårt för mig att förstå hur människor kan, det låter ju storslaget, hur de kan existera utan att ha något fast att hålla sig till. Alltså tillvaron är ju ständigt föränderlig vad det än gäller. Alltså folks vanliga levnadsvillkor, regler, förordningar och framförallt vilka värden som gäller. Så att det är lite läskigt, folkligt uttryckt, att fler inte protesterar mot den här relativismen vi har på alla områden. Jag tänker på titeln på din bok är Inte mitt krig, och du ger några exempel på vad som inte är ditt krig. Det är, du vill inte ge dig in i kamp med omättliga tyskar i Visby, och du försöker inte omvända obildade elbolagsdirektörer eller poliser eller personliga bankmän. Hur vet man vilka strider som är värda att utkämpa? Ja, det sorgliga är ju att det vet du sällan först i efterhand. Man lär sig väl med tiden, tror jag. Möjligtvis har jag lärt mig det lite, att vissa strider är ingen idé helt enkelt. Därför att man kan ju vinna strider för vissa genom att tjata ner folk eller genom att vara så här, allmänt brutal i sin framtoning. Men det är ju ingen vunnen strid om du inte får folk att verkligen fatta och tänka rätt. Och jag tror att som världen ser ut idag så är det en sysifoskamp att få folk att börja tänka självständigt. Så att det är egentligen väldigt få diskussioner jag ger mig in i när det gäller numera. Jag samtalar hellre med folk, och även folk med helt andra ståndpunkter. Men jag har liksom ingen förhoppning om att få dem att, så att säga, tänka rätt. Jag är nöjd med att få folk att tänka. Det är samma med dig, Paul. Försöker du få folk att tänka? Min uppfattning är att om man bortser från den här lilla hårda kärnan som vägrar att tänka, oavsett om det är av ideologiska skäl eller att de faktiskt inte förmår det, så är det så att väldigt många kan ju tänka. Men det är många som följer devisen att talar silver men att tiga är guld. Man är ju tyst trots att man vet att det här kan ju inte stämma. Det är som kejsarens nya kläder, att jag håller käft och låtsas att allting är frid och fröjd. Så för min del är det mest så att jag har kanske en lite väl överoptimistisk bild av att väldigt många tänker men inte säger det, så någon måste säga det i grund och botten. Boris, jag tänker på, du är född i Småland och flyttade tidigt till Finspång och sedan till Eskilstuna. Dina föräldrar har flytt från krigets Jugoslavien. Hur trivdes du i Eskilstuna?
Ja, nej, men jag trivdes. Det blir så mycket i efterhand, höll jag bara säga. Men jag trivdes nog väldigt bra i Eskilstuna. Det var en levande industristad och hoppas att folk var lyckliga. Men folk jobbade och allting fungerade faktiskt. Jag tror vi har någon slags generationsskap där det är oerhört svårt för dem som växer upp idag eller unga som inte har upplevt 50- eller 60-talets Sverige, där folk jobbade, man hade liksom fasta givna värderingar, vissa saker fick man inte göra, vissa saker skulle man göra, det fanns liksom en dygd och pliktmoral, och det där är borta. Och besöker man de här städerna idag i Bergslagen eller i andra gamla industristäder, så är det en helt annan miljö som, det är en helt annan värld helt enkelt. Ja, för du redogör för den här skillnaden i behandling av personer som kom till Sverige då på 50-talet och nu. Och den uppfattar att du tycker att den är rätt stor. Vad är den skillnaden? Ja, alltså den skillnaden är att de som kom som flyktingar eller arbetskraftsinvandring på 50- och 60-talet, de behandlades inte. De hade ingen förväntan på någonting annat än att få jobba och bygga upp en ny tillvaro. Allt annat hade ju förvånat dem. Jag är rätt övertygad om. Och de ville liksom ingenting annat. De ansåg det var en innerst att komma till ett land där de kunde få arbete och bygga upp, som sagt, en egen tillvaro. Mm. Och idag så, återigen, en helt annan värld. Idag ska alla som kommer behandlas. Oklart lite grann hur de ska behandlas. Men. Mm. Paul, är det samma sak för dina föräldrar? Du har ju flytt från Rumäniens Ceausescu. Ja, flytt och flytt. Nu har jag inte talat så mycket med dem om tanken var väl att de hade föresatt sig att komma som arbetskraftsinvandrare. Sen vet jag inte om de fick komma in som arbetskraftsinvandrare eller om de, liksom väldigt många andra på den tiden, fick dra till med en liten snyfthistoria eller en rövarhistoria. För Tino Sanandaj berättade ju själv på hur han på 80-talet, när han kom hit som flyktingbarn, fick höra på asylcentret hur alla bara sa, ja, men hur ska vi ljuga ihop vår berättelse? Ska vi säga att vi är förföljda av de här? Ska vi säga att vi är förföljda av de där? Men om man nu ska ta alltså förväntningarna, så är det väl så att jag vet ju, och det här har jag faktiskt fått höra av mina föräldrar då, att redan på 90-talet var det ju väldigt många på SFI-kurserna till exempel. Och jag menar, det var ju ingalunda bara de ifrån, ja, den utomeuropeiska invandringen, utan även inom europeiska, som alltså väldigt många som sa, jo, men vi kommer ju hit för att vi får bidrag. De här dumma svenskarna kommer försörja oss i tid och evighet ifall vi bara kommer hit och säger att vi behöver hjälp och så vidare. Boris, du skojar ibland på Facebook ett begrepp, Balkanbonde kallar du dig själv. Vad är Balkanbonde? Jo, men jag tror att man liksom är väldigt präglad och formad av... Folk försöker ibland påtala för mig, men det är inte alls det. Du är liksom född i Sverige och du kan svenska seder, svenska språket, svensk kultur. Du lägger till och med in din egen sill på högtiderna och även andra tider på året. Det finns alltså en svensk kultur? Ja, det är klart det finns en svensk kultur. Allt annat vore ju obegripligt. Faktiskt. Och så när jag säger att ibland titulerar mig Balkanbonde, så är det ju bara för att lite grann för att peka på att man faktiskt formas av, inte enbart av den miljö man växer upp i, utan man bär ju med sig föräldrar och låter ju knäppt dem, men vissa saker blir nästan, tror jag, genetiskt kodade, alltså en viss form av beteende. Förutom de kulturella mönster man bär med sig. Mm. Men det är klart att det finns en svensk kultur. Det sorgliga är ju liksom att så få svenskar har någon känsla för sin egen kultur. Vilket är inte så konstigt eftersom det bedrivs kampanjer mot svensk kultur från överheten. Jag tänker på ditt skrivande. Jag tänker på ett ord som du använder dig av ofta och som jag själv är förtjust i, möjligen. Den här, du åstadkommer en fin ironisk effekt. Har dina texter alltid haft den här raljanta kvaliteten? Ja, det har de nog alltid haft, och jag tror det beror på dels att man ska, även om man liksom är allvarlig, så ska man inte alltid ta sig själv på sådär jättestort allvar. Och det gäller också att möjligen, ord som möjligen och kanske är liksom bra att använda just därför att de är, anger en ironisk ton utan att vara så här dålig ironi. Det finns bra och dålig ironi. Och så blir det också en antydan till tvekan och en inbjudan till samtal, va? Så att jag gillar dem där. Du skriver om dig själv i tredje person, boken. Mm. Boris, han gjorde. Ja,
En del har undrat över detta, men jag kan säga, dels finns det en väldigt enkel och praktisk förklaring till detta, att jag skrev först boken i andra omgången, jag skrev alltså jag-form, och det blev så vidrigt alltså efter ett tag att läsa om, och det här jag kände mig liksom helt storhetsvansinnig, så att jag var tvungen att skriva om och skaffa mig, och när jag skrev i tredje person så fick jag, det blev bättre, jag fick distans till förlopp och till mig själv på ett sätt som var lite förlösande faktiskt. Paul, hur tänker du medvetet när du formulerar dig på något speciellt sätt? Alltså, jag gör det i sömnen för det mesta. Ja, men det kan gå det med. Sleep writing. Både som vi ska ta det här då, libertariansk marxist. Vad betyder det? Ja, det betyder att alltså det här med marxist, det kommer sig av att det liksom alltid har verkat, så länge min hjärna har fungerat någorlunda, så har jag liksom alltid betraktat mig som marxist, och att marxismen ger en ett ideologiskt fundament, alltså en ram inom vilken jag rör mig. Men då ska man komma ihåg alltså att när jag använder det uttrycket, så det blir väldigt jobbigt i Sverige. För då tror alla att man är någon slags Jonas Sjöstedt-klon och att man vill ha en stor stark stat, omhändertagande av alla höga skatter och så vidare. Och så har det blivit i Sverige. Men tar man länder som Frankrike eller USA, där kan du ju beteckna dig som marxist och arbeta inom en marxistisk ram och propagera för att man ska rösta på Front National. Det är liksom inget konstigt i den intellektuella debatten, och samma sak i USA. Det här i Sverige då, och även i England faktiskt, marxist har fått en väldigt underlig. Egentligen gäller det alla ideologier, alltså marxism, konservatism, liberalism, och de har ju en oerhört spännvidd. Och jag tror man ska skilja på det här med att ideologi och det praktiska politiska ställningstagandet. Ideologi har man för att orientera sig till tillvaron och försöka förstå den. Men politik, det har man för att fatta praktiska beslut helt enkelt. Vad är bäst för stunden? Det är en helt annan sak. Och när det gäller libertarianismen så är det för mig så självklart, därför att jag tror både människor och samhällen utvecklas bäst ju mindre de slipper styrning från ovanifrån helt enkelt. Det är för mig så oerhört självklart, och för mig är det inga problem att förena de två sakerna. Har du någon programförklaring, Paul? Sådär, vad kallar du dig på? Ja, men jag brukar ju alltid säga liberal-konservativ. Och det gör att både liberala och konservativa ser mig som någon sorts bastard av något slag. Därför att ingen tycker att jag är vidare renlärig, och det kanske stämmer i och för sig. Men i grund och botten frihet, men samtidigt med nykter omvärldsanalys, som att friheten ibland kräver hårda åtgärder för att försvara friheten. Om man nu ska ta det praktiska exemplet, man kan ju inte ha en let-live-attityd mot islamismen i Europa. Så det var kanske lite på den punkten. Men om jag nu får fråga, så libertariansk marxism, då är det ungefär samma, eller kanske inte, som Alexander Bard, för han brukar definiera sig i ungefär samma riktning. Ja, jag var så förundrad när jag såg att han definierar sig som libertariansk marxist. Alltså jag har faktiskt ingen aning, för att jag liksom kan bedöma Alexander Bard ifrån en massa praktiska konkreta uttalanden, ställningstaganden, och en del tycker jag väl är okej, och andra begriper jag inte alls. Så att, vad som ligger under dem, det har jag jag vet faktiskt inte. Vi kanske har samma grundinställning, ingen aning. Men Boris, ditt förhållande till vänstern kan man väl säga lite kluvet. Du skriver så här, citat: alltså blir man vänster av samma snäva egenintresse som får en börsmäklare att rösta på Moderaterna. Mer storslaget och fint än så är det inte. Egenintresse, slutcitat. Du har ju varit medlem i ett antal vänsterorganisationer. Var i består din kritik av vänstern framförallt? Ja, alltså det finns där på så många punkter, men det där med egenintresse tror jag är inte oviktigt. Alltså att jag tror att de flesta politiska rörelser, alltså de som ägnar sig med, de som går in i politik, de flesta som går in för det med lust och vilja och glada i hågen, de gör det därför att de tror att det här kommer ändå att föra mig
ger mig en position i samhället. Och det gäller inte bara vänstern egentligen. Numera gäller det alla politiska partier. Förr var ju politik någonting som man fick nästan piska folk till att ta nu ditt politiska ansvar. Det var liksom en plikt. Okej, då sluta väl med det jag gör nu för ett tag och bli politiker. Mm. Men det har blivit ett yrke och en försörjning. Och det syntes först i det moderna Sverige, det var, tror jag, kan man säga, i vänstern. Alltså det blev en väg. Man trodde man skulle nå makt och bli någonting. Det gäller väldigt många personer. Och sen öppnas ju möjligheten när staten växer till ännu mer. Man blev väldigt tacksam för alla dessa unga, pigga människor som var energiska och öppnade famnen för dem på mängder av områden. Du diskuterar i boken också synen på arbetarklassen där. Eller snarare arbetarklassens syn på sig själv. En arbetarklass som tror sig vara för mer än andra. Du nämner att Harry Martinsson, Eivind Jonsson och Artur Lundqvist hade sökt till Idol idag. Vad menar du med det? Ja, alltså jag tror man... När man tittar på svensk kultur alltså, så är det så att jag har haft länge svårt att förlika mig med begreppet den svenska arbetarlitteraturen till exempel. För den handlar ju oerhört mycket om, den skrivs ju av och handlar om unga män som liksom bara längtar bort, som tycker arbetet, den egna klassen, allting är liksom så dumt och efterblivet och de vill bli någonting och de skriver om hur de liksom tar sig i Stockholm och springer på förlagshusen och vill bli utgivna och så vidare. Det är en vilja att bli sedd och att komma bort från arbetet och ursprunget. Och det är ungefär det är därför du skulle få se Harry Martinsson stå i Idolkön idag. Han har ju haft en bra sångröst, han kanske kunde ha blivit något. Du skriver hur de blandar en brygd av en skvätt förakt för kroppsarbete, några deciliter allmän motvilja mot den kultur som präglar egna landet, en halv liter dyrkan av det som är annorlunda och nytt. Alltså, du beskriver en stolthet som paras med självömkan och självupptagenhet och ett mindervärdskomplex som blandas med motvilja och skam. Ja, och det är precis det vi ser, alltså prägla mentaliteten och kulturlivet och samhällsklimatet i Sverige idag. Lägger ganska stor vikt vid det i boken, beror ju på att jag tror att det är för lätt att man gör det lätt för sig om man säger att allt ont kommer från Södertörns högskola och postmodernisterna. Därför att allt det där finns, alltså det där växer fram på sent 20-tal, 30-tal och blir en del i, så att säga, det moderna i svensk litteratur och kultur. Jag menar, idag förfasar sig folk över det som pågått i Svenska Akademin, men det är ju en barnlek mot Artur Lundqvists excesser. Så liksom angreppen mot den gamla kulturen i Sverige, den inleds med kraft på 30-talet redan. Mm. Paul, jag tänker, känner du någon tydlig klasstillhörighet eller så, som barn till föräldrar från Rumänien och sådär? Nej, det kan jag väl inte säga att jag känner. Jag har ju varit ganska så förskonad även ifrån klassresan som de kan sägas ha gjort, ifrån Angered via Biskopsgården till Askim och sen till Täby. Därför att min påverkan på den var ju negligerbar, annat än just att mina föräldrar var såna som den antirasistiska moderna postmoderna vänstern skulle säga, de var såna husblattar, för att de sa att ja, men han ska väl ändå gå i skolan någonstans där det pratar svenska på skolgården. Så det var ju kanske det som var drivkraften att vi flyttade, men det var ju inte så att det var jag som hällde fram pengarna och sa att nu jäklar hörni, nu kör vi nedkabbat hela vägen från Biskopsgården till Täby. Men jag känner ingen bestämd klasstillhörighet egentligen. Kanske just för att jag har blivit ganska förskonad från just det där medvetandet. Genom att trots allt ha levat ett väldigt tryggt liv. Det står ju Biskopsgården i passet som födelseort, men där levde jag kanske i 4 månader. Mm. Boris, du beskriver dig som en person med politisk Tourette. Hur kommer det till uttryck? Det har att göra med en allmän obekvämhet alltså i svensk politik och svensk kultur, så att jag får lust att säga, alltså inte det att jag får lust att provocera folk genom att säga politiska oanständigheter, men att väldigt, väldigt ofta, för att säga dagligen liksom, så kommer den här politiska torretten, jag måste liksom säga saker för att markera att nej, men jag hör inte dit, jag är inte sådan.
Så att, och sen finns det en enkel form av det, att jag skriker svärord hemma när tvn eller radion står på. Det är mest min fru som får lida av detta. Ja, det för oss in på ämnet journalistik då. Du skriver i boken, citat: "Det var på den tiden massorna fortfarande läste ledarsidor, därför att de var skrivna av personer som utgick från den vardag och verklighet människor upplevde." Slutcitat. Vad har hänt med journalistiken under din tid i branschen? Det har hänt så extremt mycket. Folk brukar bara betona det här med den tekniska utvecklingen. Och jag började liksom som journalist på den tiden man fortfarande typ på meter och skrev på maskin, skickade sidorna ner till sättarna och så hade man tryckeriet längst ner i källaren. Underbar tid förresten. Man hörde tryckpressarna rassla igång klockan 1 på natten. Det fanns ju en helt annan rekryteringsbas då för journalister. Man kan säga att de som var lite udda och inte funkade på andra ställen, de blev väldigt ofta faktiskt journalister eller på 60-talet hamnade i reklambranschen. Och jag var till båda, så jag var dubbeludda. Och ledarskribenter och andra hade ju ofta, framförallt i landsorten, alltså även på stora städer som Göteborg och Malmö, hade ju en folklig förankring. Alltså de kommer speciella miljöer, vare sig det var arbetarrörelse eller Liberalernas tidning hade alltid någon gammal lektor som chefredaktör, och Högers tidning hade alltid någon som hade liksom faktiskt varit industrialist eller affärsidkare. Och de var delar av samhället. Och det där ändras ganska snabbt under 80- och 90-tal kan man säga. Då i princip alla journalister blir, alla som vill bli journalister formateras på journalisthögskolor eller folkhögskolor. Och man kan få dem att göra precis vad som helst alltså. De blir avskurna från folk, utgår därmed från att folk är dumma i huvudet och lika obildade som dem. Och det är därför våra tidningar ser ut som de gör idag. Och för att anknyta till det Paul sa alldeles i början, så det är ju förvisso så att folk fortfarande tänker och inte tänker som de där uppe vill att man ska tänka. Och det tror jag är en av förklaringarna till att folk inte längre köper eller prenumererar på tidningar, därför att de har inget utbyte av det helt enkelt. Du tar upp ett exempel på när du då på fritiden efter ett skop som du har identifierat sticker iväg till, om det är Ukraina eller Jugoslavien, och så kommer du tillbaka till redaktionen med det här och får också då betalt i efterhand. Det är ju på något sätt en uppbygglig historia. Är din erfarenhet då att trägen vinner, att det hårda arbetet till slut belönas? Ja, det gör det ju faktiskt då. Och man kan ju se då på journalistiken att folk jämrar sig över att jag får inget utrymme att göra det jag vill och så vidare. Och vi måste få anslå mer tid till ditten eller datten. Och det finns inget utrymme för grävande journalistik till exempel, eller utrikesreportage. Men journalister förväntar sig liksom att de ska få det där serverat till sig. Och liksom inte själva brinna för att göra detta. Det är ett fånigt uttryck, men för mig är liksom journalistiken ett kall, och då får man ta risker och offra saker och ting. Det finns i slutet av boken en vacker berättelse om en man som oavlönat och utan bidrag bygger en badvaktskur för att ingen ska drunkna. De här eldsjälarna, eller de som har tagit saken i egna händer, hur viktiga är de? De är ju, alltså, samhället fungerar inte utan de människorna som tar sitt eget. Det är inte så att de sitter liksom och sån här underbara mannen sitter och funderar, ska jag eller ska jag inte, utan det är en självklar reflex för dem. Kolla, här är någonting som måste göras, och så gör de det utan att tänka efter. Och där gjorde folk mycket mera förr, alltså att här är något som behöver göas. Det där har opererats bort, tror jag, många människors medvetande, att oj, här är någonting som måste göras, tänker man nu. Varför gör inte kommunfullmäktige eller staten eller myndigheten någonting? Det är jättefarligt. De där själarna riskerar ju sin tid att dö ut. Mm. Känner du dig, Paul, befryndad med det sättet att jag agerar? Eller tillhör den här curling-generationen nu? Vad känner du när du ser på dina kamrater? Ja, alltså jag gillar ju inte att fördöma curling-generationen, för i mångt och mycket så är jag ju en del av den. Och då menar jag inte bara att jag är en del av den, alltså samma årskull, utan att jag även i mångt och mycket kan sägas vara tämligen söndercurlad. Jag lärde mig använda en diskmaskin på allvar först hösten 2016. Och det var i Skottland, så det var en stor upplevelse. Precis, precis.
Och jag menar, skotsk mat är ju en väldigt intressant upplevelse, om nu ska vara lite snäll, även när den är bra tillagad. Och någon hejar på att laga mat gör jag inte heller. Jag fick IG hemkunskap i slutbetyg. Så de där två kombinationerna är ju kanske skotsk mat och dessutom laga av någon som inte är särskilt. Var det haggis eller var det? Alltså det, ja, lite haggis blev det också, men så har de också en lokal rätt som heter Lorne Sausage eller Square Sausage som man friterar i smör. Det slutade med att, för vi var ju 9 pers i lägenheten, jag kanske svävar iväg det, men vi var 9 pers i lägenheten med varsitt rum med lås på sovrumsdörren. Och jag tror jag gav det var en lärarinna som var vegan. Jag tror hon fick PTSD under min vistelse där. För varje gång jag stekte den där Lorne Sausage så bolmade ju ut rök och rökmål. Sådär. Så hon brukade alltid ta sina grönsaker och springa in till sitt rum så fort jag kom dök upp i köket. För oss osökt in på mattemat. Boris, svenskarnas vilja att äta undermålig restaurangmat, hur kan den härledas? Jo, men jag tror att den är ett tecken, också ett av många tecken på den här uppgivenheten, alltså att man inte bryr sig om vad man äter. Därför att det är det finns så många faktorer som spelar in där, alltså. Men om man jämför sig mat som serveras idag på normala restauranger och till lunch och så vidare, så begriper jag inte att folk faktiskt är beredda att betala så mycket de betalar för den. För att det är i min mening oftast illa tillagat och folk ska bara veta vad som för sig går ut i köken. Och det blir en nedåtgående spiral därför att de krögare känner att nej, men det här funkar, jag har ändå fullt på lunchen, så tänker de varför bry sig. Sen under detta så ligger att folk har tappat kontakten med matlagning och råvaror och så vidare. Sånt som fanns i Sverige förr, alltså när människor hade närmare så att säga, till ursprunget på landet. Och ofta så var det fortfarande så in på 50- och 60-talet att det fanns hemmafruar och man fick en helt annan känsla för maten. De hade ju tid och tog sig tid att och maten blev vällagad, och det där har liksom blivit en lyxgrej idag. Det som vanligt folk fick äta förut till kvällsvar hade med sig i unika boxen dagen efter, det är liksom lyxgrejer som hipsters på Söder ägnar sig åt, att leta bra råvaror och styckdetaljer och ta sig tid att laga mat. Vilken är din bästa rätt? Min bästa rätt? Jag är nog en av de bästa i världen på att tillaga oxbringa på olika sätt, vare sig den är kokt, ungsbakad eller rökt. Påle blir mycket fryspizza för dig, eller? Ja, fryspizza är det väl inte nödvändigtvis, men det kan komma att bli det från och med hösten när den här förvuxna jakungen ska flaxa iväg från föräldrahemmet. Men annars kan jag alltid försöka mig på att återupprepa mina bragder ifrån utbytesterminen i Skottland. Det värsta som kan hända är att man tänder eld på köket. Men det kommer ju åtminstone inte vara hemma hos mamma och pappa, så det kommer vara hyresgästföreningens bekymmer. Jag får se till att skicka en liten fruktkorg eller en grönsakskorg till dig sen du överlever. Ja, vi ska vaka över kostintag. Men jag är ju försiktig med grönsaker och sådana saker. Till exempel så tog jag ju oregano till pizzan nu i morse. Boris, du gör en intressant åtskillnad mellan nervöst tjocka och lyckligt tjocka. Vilken skillnad är? Jag minns inte att jag använder den formuleringen. Men den är lyckligt tjocka människor. Det är människor som kroppsarbetar och bulkar upp, lägger på, äter liksom rejält och gärna lite extra. Men som har ett stort och naturligt hull. Och sen finns det de som är onaturligt tjocka därför att de är liksom tröstäter. De rör inte på sig, de tröstäter, de stoppar i sig precis vad som helst för att dämpa socker och fettsuget. Man kan egentligen se på folk om de är lyckligt tjocka eller onaturligt olyckligt tjocka. Då skriver du så här, citat: dålig kost och avsaknad av fysisk aktivitet, de misshandlade kroppar som blir följden av det. Leven ett, försöker vi rädda med tatueringar och att klä oss som barn och ungdomar. Hur kunde det bli så?
Nej, men det är en av de mest deprimerande grejerna jag vet. Liksom. Och man ser det tyvärr väldigt mycket när man besöker min barn och Eskilstuna ibland eller reser runt i landet på de här industristäderna där allting på något sätt står stilla. Va? Där står också människor stilla i tiden och vill inte växa upp. Och det är för mig obegripligt att människor misshandlar sina kroppar på det sätt de gör. Och sen försöker de liksom fixa det här med hjälp av att tatuera sig eller klä sig som de fortfarande var 17 och ett halvt år. Mm. Det gör bara att de ser äldre och mer anlupna ut. Vad har du för ambitioner med att skriva? Jag håller på att säga korkat nog, inga som helst. Nej, men det är ett nödvändigt utflöde. Förr så skrev jag väldigt många människor dagböcker till exempel. Jag har alltid skrivit dagbok i olika format. Och sen upptäckte jag, och sen jag har alltid skrivit liksom. Och även om jag hade varit journalist och redaktör så hade jag fortsatt skriva. Dagbokskrivandet så att säga. Det är egentligen en ideologisk aktivitet. Skrivandet är, för att ta bort allt det andra dit jag komma, så skulle jag fortfarande ha liksom dagbokskrivandet kvar för att sortera egna tankar och få syn på mig själv och på samhället. Och sen är det naturligt att periodiskt försörja sig på detta och låta det få ett utflöde i kolumner och artiklar och, eller i det här fallet som i en bok. Det är ett, jag tror alla människor har det behovet egentligen. Paul, du har ju fått mycket uppmärksamhet för dina satiriska skämtanden med svenska värdegrunden. Ser du att du kan komma och skriva mer i framtiden på något annat sätt? Eller? Ja, det vet jag inte. Jag har ju en inre dröm som numera får bli yttre förmodligen med tanke på att jag håller på att prata om den. Men att bli kolumnist på Göteborgs-Posten. Men i dessa identitetspolitikens dagar så kan man ju utgå ifrån att de redan har sin kvot av rumäner ifylld på ledarsidan. Kan du inte hävda till någon rumänsk minoritet som inte är täckt? Kanske det. Fast det blir svårt. För jag kan ju hävda att jag är från Zekeliland eller vad man säger. Ja. Men problemet är att om de efterfrågar att jag ska börja snacka ungerska, då kommer det gå åt helskotta. Och det är samma sak om jag säger att jag är rom. Så där har jag pratat lite romska. Okej. Nej. Man får aldrig korten synade om man drar det där kortet. Så jag tror du kan lugnt göra det faktiskt. Mm. För det blir nästan förolämpande om de skulle säga att om jag säger något på ungerska då. Så, testa. Ifrågasätter man mig? Men du är för mager för att vara ungrare. Ja, jag identifierar mig som tyngre än vad jag är. Men Paul, du är ju från Transylvanien så att du är ju så att säga också transperson. Ja, precis. Nu börjar vi liksom gaffla in det här. Ja, det är faktiskt en infallsvinkel. Jag tror att jag kan hävda att jag är mer förtryckt än rent av Tudorescu, för jag tror att hon är från Bukarest. Det är ju inte i Transylvanien. Fast vi är ju rasifierade bägge två, i alla fall enligt Cavesa. Fast Pascalido är från Bukarest också. Född där förvisso bara. Boris, du skriver om de 60 år då Sverige började bevisa giltigheten i termodynamikens andra sats. För oss som inte är fysiker, kan du förklara vad den går ut på? Ja, alltså jag har hamnat i träter med en del fysiker om mitt användande av termodynamikens andra sats. Men jag har egentligen snott tanken från Isaac Asimov att ju mer ordning du försöker skapa i samhället, desto snabbare rör sig samhället mot kaos, alltså att energin tar slut. Och jag tycker Sverige är ett utmärkt exempel på detta. Stor, stark stat som ska liksom linjera upp allting och ta hand om oss. Liksom, ordning ska skapas, ordning ska råda. Det skapar viljelösa människor och kaos i vardagen. När jag läser boken så du har ju några anekdoter som förekommer. Det är en skrisko som får upp i en tinning, det är spädgrisar i Visby, det är en person som dör för att han har nickat en fotboll fel. Det är dubbla självmord inför en arbetsintervju på Eskilstuna-Kuriren som nästan gör att det där mötet går om intet. Tror du på en högre makt som har någon förmåga att ingripa i våra liv? Ja, det tror jag definitivt. Alltså, det är ju, jag är ju kristen och troende och jag tror definitivt på en högre makt. Och ibland så får så här Inferno Strindbergsk dag liksom, helvete, nu pekar alla tecken på att det här är lite ett vidskepligt drag. Ja. Nu lyckas jag aldrig uppenbarligen tolka tecknen rätt, men det är en annan sak.
Och kulta dagboken lite så. Ja. Ja. Apropå Strindberg, en karaktär i litteraturen som du påminner mig om lite, det är ju kaptenen i Dödsdansen. Edgar, han säger då: jag vill ha omåtligt, annars får det vara. En karl ska stå för en bägare. Den här konträra tjurigheten som jag uppfattar att du har, varifrån kommer den? Den är så självklar, va? Och egentligen, många tror lätt att det är liksom en förvärvad konträr tjurighet. Men den tror jag alltid har funnits där. Som jag använde uttrycket förut, snudd på genetisk kod. Man kan väl se som att det är en av de sista överlevnarna från en annan tid. Där min hållning och mitt beteende inte skulle varit konträrt. Utan det är vår tid som har förändrat sig så nästan obegripligt rasande fort. Att saker jag tycker, hävdar och gör idag betraktas som en slags ideologisk hållning, fast det bara för 20 år sedan skulle betraktas som en ganska självklart sätt att vara. Paul, hur ser du på vad folk skriver om dig på Facebook och så här? Är du konflikträdd eller är du fullkomligt gränslöst orädd? Ja, jag vill inte göra anspråk på något där, därför att om jag vore konflikträdd så skulle jag rimligtvis inte skriva om sådana här fruktansvärda saker. Men å andra sidan så... Ja, det är jag, som det där som blev bortplockat, politisk satir. Det är ju fruktansvärt. Men samtidigt så var jag ju inte gränslöst orädd heller. Jag är lite klaustrofobisk till exempel. Det kan ha nämnt det tidigare, jag minns inte, men det är en rädsla för stängda och låsta utrymmen. Till exempel man springer till systemet sent en eftermiddag och är rädd att det redan är stängt och låst. Det var en intressant tolkning av begreppet. En annan litterär figur som jag tänker på är Ibsens Per Gynt, Boris. När han skiljer mellan att vara sig själv och att vara sig själv nog. Vilken är den? Ja, det där är inte en alldeles lätt fråga alltså. Skulle nästan vilja inte ha någon slags tredje position som inte riktigt täcks in av något av begreppen. Alltså att det gäller att nå en slags tillstånd där man inte reflekterar så där jättemycket över vem man är i andras ögon, utan där man enbart faktiskt utgår från vad man gör. Och det där är ett oerhört svårt att åstadkomma i dagens samhälle. Men du måste söka sig mot det tillståndet där du uppfattar din existens i förhållande till vad du skapar helt enkelt. Och inte till hur andra betraktar dig. Och att när du betraktar dig själv så väger du och mäter dig mot vad du har skapat. Vad det nu än är, alltså en stol eller en bok eller whatever. Mm. Du var ju 10 år vd för Kraft och Kultur, dotterbolag i en norsk kraftkoncern. Och precis när vi sitter här så du har alltså i tingsrätten och i hovrätten dömt till fängelse för grovt bokföringsbrott och grovt svindleri. Fängelse i 3 år och 5 månader. 3 år och 6 månader. Kan du kortet berätta vad som har hänt? Ja, det kan jag göra. Den historia som började då för 7 år sedan faktiskt blir det nu. Och herrans lång tid. Det hävdas då från koncernledningen att det finns en brist på 1,8 miljarder i Kraft och Kulturs bokföring. Och det inleds en förundersökning där jag var ju då vd för det bolaget. Förundersökningen slutar med att jag åtalas för att ha trixat med bokföringen så att intäkterna under 10 år sammanlagt skulle bli 1,8 miljarder högre än vad de var. I sinom tid, allt eftersom förundersökningen fortskred, så tog både jag och mina advokater väldigt lätt på det här. Att dels menade vi att det fanns inga bevis och att själva åtalspunkterna var absurda. För om åklagaren hävdade att det hade funnits förluster för 1,8 miljarder och att jag då ville dölja dem genom att skriva upp vinster och intäkter och hitta på intäkter. Och när vi väl sitter där i tingsrätten så ställs vi inför det faktum att dels så kan inte åklagaren visa att det som står mot varandra då, det är ju alltså 10 års reviderade bokslut från Kraft och Kultur som är liksom godkända och klara av 2 tunga revisionsfirmor. Och mot det står då Excel-rapporter alltså från koncernledningen som då ska visa att det funnits förluster. Och då hävdar mina advokater att fine, då, om vi ska jämföra de här 2 sakerna så måste vi också få se de databaser från vilka rapporterna körda.
Men det får vi inte. Och vi vill också veta vilka formler och antaganden man har gjort när man har kört de här rapporterna. Elpriserna på elbörsen fluktuerar ju väldigt mycket. För det är inte helt orimligt att det kan bli väldigt stora belopp ganska snabbt i följd av att de här terminsaffärerna är, så att säga, görs på lite olika sätt. Ja, alltså det var ju åklagarens utgångspunkt där att Kraft och Kultur till stor del inte hade säkrat sina terminskontrakt. Alltså att om jag får en order från en kund och säger okej, jag köper den här elandet för 42 öre, då ska man ju låsa de här avtalen på elbörsen så att jag får köpa in för mindre än 40 öre då, så jag har mitt lilla påslag. Och gör man inte det, då kommer man ut, då ligger ju de här elinköpen för de kommande åren osäkrade. Och då kan elpriset, eller inte kan, utan elpriset kommer att fluktuera väldigt mycket beroende på väderlek till exempel. Så det kan ju vara så att jag har lovat kunden el för 42 öre, men jag blir piskad att köpa in den för en krona om den är inte är låst med terminer. Och det kan ju snabbt, med tanke på hur stort Kraft och Kultur var, så skulle det snabbt ha kunnat skapa hiskeliga underskott alltså. Du förefaller ju vara en stoisk man så där, men hur du har ju skrivit om det här, att du har funderat att ta livet av dig i samband med det här. Hur nära var det? Ja, men det beslutet var liksom fattat. Jag har diskuterat en del de där passagerna med läsare som tycker att jag skriver om det med så lätt hand. Va? Och jag kan ju förstå liksom att det kan beröra en del människor illa, för att det är en stor tragedi för omgivningen om någon tar livet av sig. Men att jag skriver om det med så lätt hand där, det är ju därför att det var liksom ett befriande beslut när allting hade... Man drabbas ju av tvivl på sig själv och sitt förstånd när det sägs att det är 1,8 miljarder i förlust. Jag kände mig ansvarig och ville bara, så att säga, kliva av tåget. En lång period därefter så gick jag och funderade på att inte att ta livet av mig, utan hur jag skulle göra. Därför var jag också mån om att livförsäkringar och annat skulle komma familjen till godo. Och då gällde det att jag kan inte ta livet av mig hur som helst, så att det är ett uppenbart självmord. Så att en stor del av min intellektuella energi ett tag gick åt till att hur ska jag ta livet av mig så att de inte förstår att jag har tagit livet av mig. Det är en svår övning idag. Men det här kommer du att gå vidare upp i högsta instans, eller? Ja, nu har vi överklagat till ett prövningstillstånd hos Högsta domstolen. Och teoretiskt sett är vi väldigt säkra på att det går bra. Vi får prövningstillstånd och att det hela tas om alltså. Men å andra sidan så var vi extremt säkra på att vi skulle få vinna i tingsrätten och hovrätten, så att det är svårt att säga med tanke på hur Sverige fungerar idag, men vi är rätt hoppfulla. Har du någon som jagar dig, Paul? Torped eller sådär? Nej, det kan jag väl inte påstå att jag har, vad jag vet. Men om jag har några så är de väl ganska så klyftiga. Måste vara special forces, för jag har inte märkt dem. Men de kanske smyger omkring i buskarna. De är jättelistiga alltså. Ja. Men inga stora skulder som du känner till? Ja, studieskulder. Men jag vet inte om CSN kommer börja med torpeder. Det kanske är nästa steg. Om man missar fem stycken påminnelsebrev. Tveksamt om du kommer upp i 1,8 miljarder kanske då? Det är inte en skuld man ska prioritera så mycket. För det är ändå ganska så låg ränta. Mm. Och just den här boken är ju i hög grad en, får man säga, svitande viträkning med det mesta skulle jag säga. Det är journalisterna som är lata och fåfänga. Det är med bokförlagsfolket som är skenheligt och intolerant. Det är med myrorna i den finansiella stacken som är skrytsamma och dumma. Med de statsanställda som du hävdar inte har fått de arbeten de sökt i privata företag. Och därför blivit statsanställda. Det är med kulturarbetarna som är bortskämda och obildade. Det är med direktörerna som bara vill åka märsor från hemmet till det tomma skrivbordet. Med miljömuppsbyråkraterna, med vänstern och så vidare. Listan kan göras lång. Alltså... Är det någon som du är nöjd med? Min fru och mina barn. Jo, men det är det. Alltså, det är... Nej, men Frank, till det här som Paul... Återigen, för andra gången jag aktivt till det här som Paul sa, att de väldigt många människor fortfarande tänker själva men väljer att tiga still. Alltså. I grund och botten så tror jag att faktiskt samhället är sunt och väldigt många människor egentligen bara längtar efter en annan ordning där de kan få vettiga jobb, försörja sig själva. Det är ibland jag tänker så att det vore inte så illa om samhället kraschade så allting fick börja om egentligen. Så folk fick
prioriterade som är viktigt. Så på, jag är ändå i grund och botten. Även om jag, liksom, jag pekar på de skikt jag tycker är bärare av dålig mentalitet och dåligt sätt att tänka. Men i grund och botten är jag, tror jag allt kan bli bra. Men inte fortsätter det här några generationer till, så tror jag att Sverige är ett hopplöst. En generation till, så är det nog ganska hopplöst här. Vad kräver du av människor? Anställda och människor i allmänhet? Att de ska vara som jag, höll jag på att säga. Nej, men att människor ska bry sig och engagera sig, att de ska liksom vara noggranna i sitt arbete. För mig är arbete väldigt viktigt, alltså att folk ska jobba hårt. Och det finns det liksom en obegriplig vekhet och svaghet hos folk idag, alltså att ja, jag vill ha 6 timmars arbetsdag, gud vad trött jag, och så vidare. Och det går inte att jämföra med hur folk hade det i början på 1900-talet till exempel. Och då människor ändå uträttade så mycket mer, oavsett vilken samhällsklass de hade. Och jag gillar hos folk att de är flitiga. För du verkar ju tycka att alla jobbar för lite, och så jag undrar, hur mycket jobbar du själv? Alltså jag jobbar, det fåniga svaret, men som jag tyvärr måste avge, är att jag har det så bra så att det är väldigt länge sedan jag gjorde någon skillnad på fritid och arbete. Så att jag jobbar ju konstant, alltså det är, förutom när jag äter så och sover en del, så nej, men det är ett konstant, jag blir ju konstig med att jag har någonting för händerna helt enkelt. Paul, när du är på Facebook och sådär och gör research för att kunna skriva dina saker, ser du det som fritid eller arbete? Ja, jag ser det som fritid, på så mycket fritid. Men det är därför jag dragit ner den i veckan, för det känns att det blir lite väl mycket att köra en om dagen. Vi pratar ju mycket här om identiteter och sådär. En identitet som du har, Boris, det är ju den som läsare. Det finns ju en gullig passage i boken som handlar om när du gömmer en bok på biblioteket för att ingen annan ska låna den, som jag uppfattar det. För att den då kanske skulle besudlas på något sätt. Hur kommer det sig att du blev en sån bokmal? Ja, alltså varför blir inte alla bokmalare egentligen? För mig är liksom läsandet så oerhört nödvändigt. Så att man måste vända på frågan. Alltså jag förstår inte varför inte alla människor konstant bär en bok med sig. Finns det något område som du inte omfattar, så att säga? Det är obehagligt att bli tyst, det låter sig väldigt självgott. Det finns ju mängder av områden där jag skulle vilja veta mer, alltså framförallt naturvetenskaper. Periodvis har jag liksom varit helt försjunken i matematik och fysik och har ett halvdant grepp, men där skulle jag vilja veta mycket, lära mig mycket mer alltså. Och så kemi, det är allt som är ett mysterium för mig, alltså mycket kemi jag än läser så fattar jag, så är det en sluten värld för mig. Men termodynamikens andra sats, är du klar över? Ja, alltså oavsett hur mycket jag träter med fysiker om detta, så menar jag att min applicering av den på samhället är korrekt. Du är intresserad också för miljöfrågan. Miljöhotet, hur ser det ut? Du skriver till exempel att flyget inte är något problem, att den tekniken finns där som kan skapa, så att säga, miljöbra flyg. Ja, om man nu vill ha det. Intresset av att värna miljön kan liksom ske på två olika sätt. Och för mig har det alltid varit så här självklart att man ska ta hand om miljön. Och så har vi fått en miljörörelse och ett miljömedvetande och där klimathotstänkandet. Det är väldigt många bärare av detta. Alltså har noll grepp om miljö och natur. De har liksom aldrig varit ute i skogen. Det är högst oklart vad de bekymrar sig om egentligen. Utan det blir extremt abstrakt i deras värld. Och som jag också behandlar i boken, att det har inte så mycket att göra med människors oro. Det är inte så att människor är oroliga för att jorden ska gå under genom översvämningar eller bli för varmt eller bli för kallt. Det är lite olika från gång till gång. Utan man markerar sin miljömedvetenhet därför att den är faktiskt av överheten påbjuden, och det är ett sätt att liksom infoga sig i gruppen, att man äter grönt och man köper rätt saker och man källsorterar och så vidare och så vidare. Men man vet inte alls, man vet inte speciellt mycket om miljöfrågor. Man är ganska okunnig. Det är liksom symbolpolitik även på hos den enskilda människan. Och det är klart det går att diskutera klimathot och sådana saker. Och det är möjligt att det finns ett hot mot klimatet. Men det finns ingenting idag i Paris eller Köpenhamns överenskommelser eller någonting annat som kan göra någonting åt det
klimathotet i så fall. Mm. Du har ju närt en dröm om att kunna erbjuda bra ekologiska varor till alla, inte bara ett utvalt fåtal. Vad är det som är så bra med det ekologiska? Det som är bra med det ekologiska är att för mig är någonting som är ekologiskt, något som är ursprungligt, har behandlats så lite som möjligt annat än av människa händer. Alltså att jag har ju liksom en vision av att återgå till ett samhälle där saker och ting och det som omger oss i sig är hållbart och vackert. Därför att det är gjort av gedigna material. Vi lever i ett samhälle som är oerhört motsägelsefullt. Alltså att å ena sidan talar man, det är så här nyckelord du ska använda i alla sammanhang, även när det blir komplett obegripligt, och det är ju hållbarhet. Men samtidigt så lever vi i ett samhälle där du nästan ständigt ska skifta personlighet, klädstil, beteende, därför att du måste hela tiden förnya dig. Och förr så ärvde man ju till och med kläder, möblemang och så vidare, och saker gjordes för att vara i sekler, och det är för mig ekologiskt och hållbart. Vad är det som är så dåligt med avokado? Avokado är i sig väldigt nyttigt, men avokado kräver ju oerhörda mängder vatten, och av någon obegriplig anledning så merparten av världens avokado odlas i områden i Kalifornien och på Chiles högplatåer där det går åt sanslöst mycket vatten, vilket förstör omgivande områden och en väldig påfrestning på naturen. Det gör att, jag tror jag nämner i boken, man säger jättemånga liksom ta en avokadosallad och säger att idag ska jag inte äta kött. Och det innebär ju att de definitivt bidrar till en sämre natur. Paul, du, när du går i mathyllan där hemma, mjölk dricker du inte, för det är ju... Nej, precis. Det är ett uttryck för den kaukasiska mannens postkoloniala rasism. Mm. Särskilt det helst i kaffet. Fidmjölk kanske, eller? Ja, det är bara mer trögflytande rasism det där. Man kan säga att det är en postkoloniala rasism, den flyter lite trögare. Mm. För att, viskositet, vad är det inte det som är termen? Ja, precis. Mm. Men det är du som är sofistikerad här, inte jag. Det är du som... Men gör du medvetna val så där när du handlar dina frysta pizzor? Nej, det är mest egennyttiga val. Till exempel när man är på Systembolaget så tar man en Arboga 10-2 istället för två stycken Arboga 5-2. Det är bra för miljön, det är en mindre konservburk. Ja, det är sant. Boris, du nämnde att ingen idag pratar om den rasism som finns mellan olika invandrargrupper. Hur långt borta är en situation liknande den i forna Jugoslavien, en sorts allas krig mot alla? Vi har ju lite grann den situationen idag i Sverige, alltså i de så kallade no-go-zonerna, utanförskapsområdena. Där har du ju etniskt betingade ligor som krigar om olika saker, eller inom samma etniska grupp, klaner som krigar om rätten att sälja knark till exempel i ett förortsområde. Så att i den meningen har vi liksom i de nyss invandrade grupperna så finns det ett allas krig mot alla. Inte så att alla är indragna i kriget, men att det förs med representanter från de olika etniska grupperna. Och vi kommer ju att se en förändring, tror jag. Vi är på väg att se en förändring. Därför att länge har ju folk blundat för det där. De vet ju att det pågår, men det pågår där bort. Inte där jag bor. Men jag som bor i fridfulla Råsunda liksom, och man hör folk prata där, att för ett år sedan så var det liksom, då pågick det här i Rinkeby och Kista, det är två hållplatser bort. Men nu så är det liksom fullt krig i Hallonbergen. Man liksom styckmördar folk i deras kök. Man kör in bilar i köpcentret och hoppar ut beväpnade män tre gånger nu och plundrar guldsmedsaffärerna. Det är bara en station bort och det är inte speciellt långt mellan stationerna. Så det kryper inåt, och det är ju en erfarenhet man kan se på andra länder med massinvandring. Alltså att det kommer alltid att etableras kriminella grupper som först livnär sig på den egna etniska gruppen genom utpressning, hot och försäljning av droger, sprit och genom att kontrollera spel och prostitution. Och när den kontrollen är etablerad så går man vidare och äter sig in i resten av samhället. Så har det alltid varit alltså. Och det är jätteunderligt att man inte diskuterar de historiska erfarenheterna från framförallt USA, men också från Frankrike och Storbritannien på närmare håll. Att så är det alltid. Varför skulle du inte
inte vara så i Sverige. Och till slut så kom vi att få skottlossning och mord på, även på tidigare fridfulla områden. Du beskriver hur du har under ditt liv fått byta vänkrets. Hur har det varit i ditt fall? När man liksom byter vänkrets så är det ju, i alla fall i mitt fall, som en följd av motsättningarna på olika plan är alldeles för stora. Liksom, man uthärdar inte varandra längre. Jag uthärdar inte dem eller de uthärdar inte mig. Så att, och jag är ju svårt att anpassa mig, så att det har inte känts smärtsamt. Det är liksom inga nära vänner jag har. Vissa vänner har man nära, men de som finns hela tiden, men de befinner sig utanför, så att säga, politiken på något sätt. Men det här som uppenbaras av Facebook till exempel, alltså det här att man plötsligt kan förlora någon vän på grund av någon åsikt eller någon postning, någon delning. Hur känner du med det, Paul? Du har ju fått på kort tid väldigt många följare, men några kanske avföljare också, eller? Ja, jag är inte medveten om att det har varit mer än två pers. Det är två tjejer från juristprogrammet som har tagit bort mig. Och det var ju ingen större förlust i den bemärkelsen. Faktum är att en av dem tog bort mig 2015. Och det var ungefär då jag öppet och ganska högtidligt och oförskämt förkunnade att jag i protest mot att Alliansen la ner sina röster i budgetvoteringen skaffat medlemskap i SD under ett år. Och jag funderar på att höra av mig till åtminstone en av de där två, så jag hörde du, nu är också Socialdemokraterna tycker exakt likadant som SD tyckte då. Har du fortfarande tänkt bojkotta mig? Eller har du tänkt bojkotta varenda sos du känner också? Men, ja. Alltså, du borde prata om ett problem i Sverige att man måste tycka om sig själv. Alltså, hur ska man förhålla sig till sig själv? Ja, man ska vara ganska krävande mot sig själv och kommer låta så bistert. Men jag tror man ska vara ständigt missnöjd med sig själv. Och vi har så motridiga tendenser i samhället. Dels finns ju det här allmänna, må bra, tyck om dig själv som du är. Vilket är liksom ett extremt motbjudande tankegång. Alltså, varför ska jag tycka om mig själv som jag är? Det innebär att jag har stannat i min utveckling på alla områden. Jag kan inte liksom bli bättre. Man ska alltid kräva mer av sig själv. För du har ju synpunkter på barnprogrammen också, och det här budskapet att ta ingen skit i kombination med att alla måste bli sedda. Vad är vådan med det? Det är dubbelt. Alltså, det här med att ta ingen skit är liksom livsfarligt att lära ut till barn och ungdomar. Därför att då lär de sig från början att de vet bäst. Alltså, vad de än stampar med foten för, ska de stå på sig och stampa. Alltså, man får alltid anta som barn och även som ungdom att det finns de som vet bättre. Annars vore ju samhället synnerligen, synnerligen konstigt. Och det är väl snarare vikten av att lära barn att visst ska de hävda sin ståndpunkt, men att de också ska förstå att det finns de som vet bättre. Och det här med att vilja bli sedd av alla, det är också en hemsk tankegång. För den innebär ju liksom att du är inte någonting värd om inte andra uppmärksammar dig. Om inte ni alla tycker likadant. Den tankegången att det är viktigt att alla ska bli sedda, det innebär ju att ingen kommer våga gå sin egen väg eller hävda en egen ståndpunkt. Men du beskriver i boken två väldigt situationer då på ett väldigt handfast sätt blir utkastad i verkligheten. Simma eller sjunk. Det handlar om när du ska lära dig att cykla och när du ska lära dig simma. Mm. Är det mer av en sorts hårdare tag kanske man kan säga, som vi behöver? Ja, men det tror jag. Alltså, jag lärde mig att simma, jag lärde mig att cykla. Och egentligen kunde jag uppenbarligen båda sakerna. Min gamle far antog liksom att om jag kastar honom i vattnet så kommer han att simma. Och släpper jag cykeln i den här gigantiska nedförsbacken så kommer han att trampa vidare. För han gör ju uppenbarligen det, att hålla balansen. Det är också en sån här självklarhet alltså i barnuppfostran att barn, man ska kräva någonting av barn och av människor i allmänhet, och både man själv och andra kan alltid mer än man tror. Jag minns för egen del det här när man skulle lära sig simma, för jag var ju sen själv i starten att simma, och det här lite förnedrande att man fick gå in i simhallens lite mindre vrå med de här gula flytbojarna och sådär liksom. Det var ju lite traumatiskt. Jag vet inte, jag har inte simmat på väldigt länge i och för sig. Det har att göra med glasögonen. Jag tycker inte om att ta av mig dem. För jag ser ju ungefär som Velma i Scooby-Doo om man tar av glasögonen. Så det är snudd på att man kallar runt på golvet och letar efter dem. Du får köra riksim helt enkelt. Ja, precis.
Det är det optimala sättet att simma på om man vill behålla sina krafter. Så om man blir förlist någonstans mitt på havet, då är det ryggsim man ska köra. Nackdelen är att man, fast du gör man det som en bröstsim också, men man ser ut som en säl underifrån. Det är kanske inte den optimala bilden man vill förmedla om det är en vit haj någonstans där nere. Nej. Apropå hajar, jag kan tänka mig att i Tromsö finns det väl i alla fall kanske möjlighet att se några fiskliknande djur. Det låter som en plats som är väldigt vacker. Du hade ju i jobbet möjlighet att komma dit och då och nämnde det som en plats där en ny inspelning av Werner Herzogs Fitzcarraldo skulle kunna äga rum. Vem skulle i så fall spela Klaus Kinski? Jag är lite sugen på rollen. Det finns ju många där som skulle kunna aspirera på rollen, men jag tror jag skulle aspirera på den bäst faktiskt. Jag minns någon YouTube-video där han skäller ut någon tysk journalist, alltså det är inte att leka med. Gjorde han det när han var uppklädd som Nosferatu? För det skulle kunna vara ganska skrämmande. Ja. När jag blev utskälld av. Ja. Fast det just i, om jag nu får inflika med en parentes, i Tromsö så såg jag inte särskilt många hajar när jag var där. Vi var på Vasafari, men vi såg bara någonting ganska så, ja, kanske inte riktigt unikt, en massa spyende turister som inte hade tagit sina sjösjukpiller. Ja, intressant. Alltså, späckhuggarsafari är stor business där uppe. Mm. Jag har aldrig hört någon som har sett en späckhuggare. Så jag bara undrar om de finns faktiskt. Utan de bara, det är bra i käft. Jag tror att de har dött ut, men det är en statshemlighet. För de vill fortsätta tjäna pengar på turismen. Boris, jag tänkte vi skulle kommentera MeToo också lite. Du skriver att du undrar varför inte flera mansgrisarna fick fingret. Varför kvinnorna inte bara gick. Att många ville både ha kakan och äta upp den. Hur blev det så? Ja, men jag tror att det är... Jag håller på att säga, inte bara mansgrisen utan också kvinnogrisarna. Ett problem jag har med MeToo-rörelsen är ju att jag tror den kommer enbart leda till att obehagliga män ersätts av kvinnor som väldigt snabbt ställs i spetsen, vare sig det gäller litteratur, teater eller film, och talar för sina förtryckta systrars skull. Så jag ser det inte som en verklig frigörelse, därför att väldigt lite i, om vi bara talar kulturvärlden, så blir det ju ingen verklig frigörelse om man inte diskuterar själva, på det här ordet, strukturerna. Men jag har ju sett det där så länge i min nisch, så att säga, i förlagsvärlden, hur det är så att kvinnor och tjejer frivilligt underordnar sig äldre mäns sexism. Alltså det ingår i karriärstegen och alltid funnit det obehagligt och komplett obegripligt, alltså att de utsätter sig för detta. Och det där diskuterar man inte riktigt. Och i och med att man inte gör detta så kommer det där att leva kvar helt enkelt. Jag ser ingen förändring på gång. Paul, när du tittar på dina studiekamrater på juristlinjen, den här hashtaggen med vilken rätt, var det någonting ni diskuterade öppet eller var det? Det kom faktiskt aldrig upp så mycket. Jag tror inte folk brydde sig så himla mycket. Och det var faktiskt ganska förvånande, för jag trodde det skulle bli en större splash. Men hösten 2017 var ju de sista specialkurserna jag gick, och det var inga MeToo-utpekanden eller med vilken rätt utpekanden i alla fall, vare sig av professorer eller studenter. Men å andra sidan så verkar det ju vara, inte sällan på studentnivå, som att det är de mest vanvettiga extremisterna som ägnar sig åt det här. Men jag minns i den här Svenska Dagbladet uppropet där, att det slutar med att de säger ungefär, det här är våran berättelse, våga inte ifrågasätta den. Kan du anlägga något rättssäkerhetsperspektiv på det där? Ja, rättssäkerhetsmässigt är det ju så att det är ju naturligtvis helt och hållet fullständigt galet egentligen. Därför att det här påminner ju åtminstone rent sådär, om man ska dra en historisk parallell till häxprocesserna, där jag menar, när väl en person blev utpekad så började allt fler personer ryckas med och peka ut både den personen och andra personer och så vidare. Det finns någonting nästan psykologiskt över att så här, de här sortens mediala utpekanden, och det är det som en bra rättsstat är tänkt att förhindra. Det är därför that's why the shoe is on the other foot. Det är därför man måste bevisa att någon har gjort någonting, snarare än att den personen ska behöva bevisa att han, hon, hen, hörna, hin, håle inte gjort någonting. Boris, jag måste fråga om det här. När ni har nått en affärsframgång så köper du inte champagne för att det är för brackigt. Utan det ska råkrökas, man ska slå ut sig själv helt för att man är värdig. Och så går ni ut och kväcks i rännstenen. Ja, det är ett vackert minne. Vi kräktes också guld där, som jag liksom hittade en sprit som jag känner till. Alltså, jag tror det var schweizisk med guldflagor i. Jag tyckte det passade jättebra.
Så att alla andra tyckte också det, men mådde rätt illa av det. Jag vet inte om det var guldflagorna eller mängden. Mängden guldflagor kanske. Ja, precis. Men hur många 10,2 pol får du innan du blir norr salongsbrusningen? Ja, det vet jag inte. Jag har aldrig utfört kliniska försök. Men, det är dags. Och jag vet inte, men jag har ju fått det inpräntat hemifrån. Det är väl det som SVT kanske kallar för hederskultur, precis som de sa om Jehovas vittnen. Att drick inte mer än du klarar av. Så riktigt upp i den divisionen har jag inte kommit. Boris, din syn på public service, finns något existensberättigande för den organisationen? Nej, jag har oerhört svårt att se att det finns något existensberättigande för det. Därför att det har alltid, människor har, om vi bara tittar på 1900-talet, så har människor faktiskt alltid lyckats bygga upp egna informationskanaler när de tycker att det är viktigt. Arbetarrörelsen hade det till exempel. De byggde ju en parallell värld innan de gav upp och lät staten och blev en del av staten. Och ett utmärkt exempel tycker jag är frikyrkorna som byggde upp egna tv- och radiokanaler som var väldigt framgångsrika så länge frikyrkorna var en levande folkrörelse, vilket de kanske inte riktigt tyvärr är idag. Blotta tanken liksom på en statligt kontrollerad informationskanal, vare sig det är radio eller tv, som ska förmedla vad som anses vara objektivt, är filosofiskt sett helt rubbat, därför att det innebär att det liksom då ska ha för sig gått djuplodande diskussioner om vad som är rätt i olika frågor, vare sig det är utrikespolitik eller tvs miljöprogram, och det gör det ju inte. Då är det mycket bättre att man har ett offentligt samtal där mängder av olika röster möts och bryts. Och att det inte finns någon rikslikare som kontrollerar av staten. Och vore det inte så skulle det ändå vara rätt av kvalitetsskäl att lägga ner public service. Därför att det rent innehållsmässigt är så erbarmligt dåligt. För mig är det obegripligt att så många människor som kostar så mycket pengar ska producera så väldigt, väldigt lite alltså. Det är ett mysterium för mig vad alla de där miljarderna tar vägen. I företagsvärlden ska man ju söka synergier. Vilka synergier finns det mellan el och böcker? Ja, det finns många, trodde jag i alla fall. Tror jag väl fortfarande. Men synergin där var att när jag jobbade på bokförlaget och kulturföreningen Nordfront så var det jag och andra som sneglade. Alltså det är alltid i förlagsvärlden, så vill man att det till och med görs ett helvete att få det hela att gå runt. Och vi sneglade jättemycket på Stenbeck-grejen, alltså att satsa på något som alla människor behöver, till exempel telefoni och mobiltelefoni. Och ur detta, då får man ett konstant intäktsflöde. Och det intäktsflödet kan man liksom använda för att bygga kulturella plattformar i kulturvärlden. Och vår och min tanke var att alla människor behöver el. Och börjar vi sälja el och rikta in oss på de som bara vill ha grön el, så kommer vi att nå, fånga upp de miljömedvetna människorna. Och de är dessutom intresserade av kultur, för att det var en liten analys vi gjorde. Miljömedvetenhet och kultur går hand i hand. Du beskriver det som långsint. Har det i ditt liv varit till gagn eller till nackdel? Det är bra att vara långsint. Det är, ja, varför skulle man inte vara det? Men det här genomskådande draget och det illusionslösa, har du några illusioner kvar? Nej, inte ens om mig själv. Alltså det. Du ger dig nu in i förläggarbranschen tillsammans med dina kompisar i Bubbla-gänget och har startat bokförlaget Cultura Aetatis, ungefär då i kulturens tidsålder. Vad är målet med den verksamheten? Målet med den är att tillföra det offentliga samtalet bra böcker. Vi kommer ju nu med nästa bok som kommer om en månad, blir en bok av Hans Hermann Hoppe, tysk tänkare och filosof, konservativ libertarian, och den handlar om en kort historia om mänskligheten. Och sen kommer vi i juni någon gång, så kommer vi också med ett verk av den gamla fackföreningskämpen Alfred Kempe som heter Den svenska allmogens frihetsstrider. Den gavs ut på 1920-talet och det är, eller 1918, så i år blir det 100 år sedan den gavs ut då. Och vi gör den första kompletta nyutgåvan. Det kommer en liten pocket på 70-talet. Man brukar prata om kultursyn. Har du någon kultursyn, och i så fall vilken?
Ja, jag har en... Alltså för mig är kultur intimt förknippat med arbete. Jag skrev en sak häromdagen på Facebook när jag varit på museum i New York och sett en uppenbarelse. Jag såg en utställning av allt Grant Wood hade gjort. Och för mig är det han gjorde kultur, alltså att fast rotad liksom i ett jordbruks- och hantverkarsamhälle. Och han sa det att först kommer plöjningen, sen kommer de alla andra kulturarterna efter. Så för mig är alltså det ett arbetande samhälle kommer alltid att frambringa bra kultur. Så de sakerna hänger intimt ihop för mig. Den här boken, Boris, har ju karaktär av memoar, får jag säga. Är det så att du tittar tillbaka, eller kan man säga att du har saker som kommer i framöver också? Ja, alltså det kommer ju en del två om något halvår och så här, tror jag, som är en kopplad till den här boken. Alltså det är resten av boken som jag skar bort, alltså mer essäartade resonemang om det här med familj, kärlek, Gud, arbete, teknik, ledarskap, som en liten överbyggnad på den här mera raka berättelsen. Den som är intresserad av Boris Benneryds bok Inte mitt krig kan köpa den på hemsidan aetatis.se. Och jag kan rekommendera det, framförallt ett intressant tidsdokument. Det är spännande, lärt och sarkastiskt. Sen kan man följa Boris skrivande på Facebook och i sociala medier i allmänhet. Paul Pascalau kan man följa när han näthatar på Facebook. Ja, när han inte är avstängd då, vilket han är med jämna med runt. Jo, men nu har jag ju hittat alternativa hatmedier. Ja. Bra. Det är den såklart den nazistiska gudinnan Katarina Janouch. Ja, det låter bra. Stort tack för den här pratstunden, Boris. Tack själva. Och tack så mycket, Paul. Tack. Tack även till dig som har lyssnat. Vi hörs.